kommer snart röstas igenom, men vissa är inte så nöjda. Stopp Putin! Stopp den steg! Stopp the war! Help Ukraine! Jag pratar här. Stopp the war! Help Ukraine! Stopp Putin! Ja. Inget konstigt. Helt vanlig dag på jobbet. Detta såklart. Okej, okay. Tillbaka till pensioner. Jag pratar alltså om att Jonas Sjöstedt här inte är nöjd med nya pensionsförslaget.